Och just ute på Hjälbovallen, ett derby som stundar. Mm. Vad är den spontana känslan? Nej, men det är alltid kul med derby. Det är alltid någonting som är lite speciellt, med en riktigt speciell känsla när det är derby. Och det ska bli spännande att se hur vi spelar. Vi vet inte hur de spelar. Och så har ju vi haft väldigt två fina träningsmatcher. Nu har vi visat vår kvalitet mot Halmstad och Salzburg. Och vi vet hur vi vill spela och vi ska fokusera på det. Och så det kommer bli väldigt kul. Gott. Sen är du här från Göteborg också. Mm. Vad är, även om det är en träningsmatch, vad är derbykänslan? Nej, men det är ju som sagt, även bara, alltså, det spelar ingen roll om det är träningsmatch eller om det är allsvenskan eller om det är derby, liksom. Så det är ju inget man vill gå hem med en förlust direkt, utan det känns alltid bra och vi går därifrån med en vinst. Så det ska bli intressant. Sen du själv har fått spela nu en del på under sommaruppehållet med träningsmatcherna som har varit mot såväl Sarpsborg som Halmstad. Mm. Hur känns det för egen del? Nej, men det känns bra. Det är tufft att slå sig in just nu när konkurrensen är så tuff och vi jobbar stenhårt varje träning och det ger resultat. Jag kan inte göra någonting annat än att bara fortsätta jobba på. Och det är kul att man får chansen nu i träningsmatchen att visa upp sig, hela truppen. Så det känns väldigt bra. Och tagit chansen har du ju. Du har ju spelat väldigt bra här, speciellt senast mot Halmstad. Så gick det ju väldigt fint på din kant. Mm. Vad känner du att du tar med dig från de här träningsmatcherna? Jag tar alltid med mig de bra sakerna jag gör. Brukar jag tänka efter varje match, vad är det bra, vad är det dåligt, vad jag kan förbättra. Och så tar jag alltid med mig det in i nästa match. Jag har mina sekvenser som jag tar med mig och vissa som jag glömmer. Sen också 4-1 mot Sarpsborg här och 2-0 mot Halmstad. Vad har ni som lag pratat om inför matchen? Nej, men vi snackar väldigt mycket om det. Alltså det är inte så mycket, vi gör det vi alltid gjort. Nu under de första 10 matcherna i Allsvenskan. Vi har vår spelstil och vårt sätt att spela fotboll och vi följer det. Och det är väl det vi fortsätter att följa. Så det är inga konstigheter. Man får ändå säga att du har gett resultat nu. 23 poäng efter 10 matcher. Vad är det med spelet som du tycker klaffar så bra? Nej, men jag tycker att vi, för det första så är vi väldigt farliga på omställningarna. Det är väldigt få lag i Allsvenskan som är bättre än oss på det, om vi inte är de bästa. Och så tycker jag vi är så kliniska. Liksom. Vi har vår liksom, spelstil och vår spelidé och att vi följer det till punkt och prickar. Och tycker det är väldigt bra att alla gör det. Så det är väl det. Gott. Tack så mycket. Det är lugnt.